Hejsan på er pojkar och flickor och kärringar och gubbar. Hjärtligt välkomna ska det vara till denna unboxing av en smakbox. Den som är välkommen är Jan-Erik Herrstedt. Vi sitter hemma i mitt kök, allrum här i min lägenhet i centrala handen. Och vi ska packa upp den 4 oktoberboxen. Alltså inte boxen från den 4 oktober utan den 4 boxen utav oktoberboxarna. Det finns lite olika varianter utav boxar. Jag tror om jag räknar rätt så har vi fått de 3 tidigare varianterna. Här ska vara den 4:e varianten. Jag kan ha fel och det kanske gör så att vi bara får 2. Jag är lite osäker på detta vecka så jag har inte riktigt koll på detta. Den här boxen... Ursäkta mig, jag är lite hostig. Jag har ätit de här lentils heter det på engelska. Jag vet inte vad det är för någonting. Som jag fick i den förra boxen. Och de är flaming hot. Och det är de verkligen. Jag känner verkligen att de... bränner i halsen. Det har jag inte gjort innan jag började här. Den här boxen är lite speciell så att jag köpte den billigt. Inte så jättebilligt. Men till den skulle jag kunna få kallt tillägg för bara 99 kronor. Vilket var ett bra och tjusigt erbjudande. Problemet var ju så att jag beställde kanske lite för sent. För att de kunde inte leverera något kallt tillägg. Där måste jag säga att jag får gärna kalla tillägg för 99 kronor. Nästa gång då levererar en box. Men då levererar de boxen till fullt pris. Va? Så det är ju inte lika spännande. Men så är det, man får väl ligga lite grann på halen när man ska få det. Så den här boxen som jag har här. Boxen här, den skulle alltså ha en kall tillägg, men det har den alltså inte. Den kom nu, först skulle den komma igår, men så var det lite problem med den. Och sen så, vad heter det, som den ska komma idag, det gjorde den också. Så det var ju inget problem med det. Dock, noterade jag mycket snabbt, den saknar förseglingstejp. Alla de andra boxarna har och haft förseglingstejp, ja. Det finns två anledningar till, eller två saker att tänka på. Det ena är att kartongen då, jag kan lätt öppna så, men det har de väl inte att rinna ut grejer va, men det tror jag inte har hänt, den är ganska tung ändå. Den andra är man vet liksom inte om någon varit inne och bytt ut grejer och så, men det tror jag inte, vi hoppas inte på det. Ja, vi kanske ska se hur det ser ut då, så vi tar och, ja vi tar tillbaka det va, det blir nästan rena gympapasset då. Sådär, utan, här har vi då... Det är hunden här som tycker lite konstigt. Så här ska vi se. Åh. Nej. Stor box är det kanske. Och övrigt ligger som vanligt då. Ligger det den här tidningen. Som innehåller allting som ingår i själva de här boxarna. Och det är samma tidning för alla 4 boxarna. Dock inte för den extra box som jag beställde. Och också det finns en film på. Som ni kan hitta på min kanal då. Då fick man en extra sån här lite... tidning för just den boxen. Men här, den här tidningen gäller då för alla oktoberboxarna. Ja. Så är det. Mer följer alltid lite reklam för Hello Fresh. Jag såg en tv-dokumentär i morse faktiskt. Kring hela den här affärsidén kring Hello Fresh. Och det finns en del andra varianter kring detta. Då. Det har blivit väldigt populärt då att erbjuda sådana här matkassar. Då. Nu pratar jag inte om små boxar utan matkassar. Och där är Hello Fresh den av, i USA den absolut mest dominerande. Men det är svårt, de är lönsamma men de andra är inte det. För att det är svårt att få lönsamhet i det här om man inte är riktigt stor. Då. Här var det någonting, ja det var tydligen någon slags inträdesbiljett till någon utställning. Så här, vi ska se vad det finns mer att göra så. Så där ser det väl ut, man plockar bort det goda. Vi ställer ner den här och så tar jag fram grejerna var och en för sig då. Och det är ju så mycket utan det här har ju förekommit, eftersom det finns här i, har ju förekommit i tidigare boxar också. Här har vi ostbågar, det var kommit tidigare, Chipito cheese flavor, ostbågar. Det är gott, ostbågar är aldrig fel. Sen kommer det, här har vi gott och blandat ifrån Malacco, gott och blandat från Malacco, äkta frukt. Sour. Ja. Sen kommer det Rainbow Seed i godis ifrån Malacco. Det också. Jag tror att ni utav er känner igen att jag förekommer tidigare. Ursäkta att jag har jackan på mig eller koftan på mig. Jag fryser lite grann. Det blir lite kallt ibland. Inte kallt här men det blir kallt i mig. Sen kommer det de här små kexen. Då tror jag det här är bakade äpplen och toffee. Från något som heter Ilvina. Jag har fått sådana tidigare. Jag har inte provat dem än. Men de är säkert goda. Säkert är de goda. Sen kommer det. Oj. Här kommer det Göteborgs kex. Sour cream. Göteborgs kex. Ja.
Det är OLV som äger det till nu. Jag tror att de här grejerna görs i Litauen eller något där, vad vet jag. Ni säger så. Ja, inget fel på det. Inget fel på Litauen. Här kommer det extra energi, sockerenergi. Det är Dextro Energy, sådana tabletter man kan få energi. Eller man lägger det väl i något. Nej, det är inte att man lägger i någonting. Det här är tuggummi. Energituggummi, ja det kan vara kul. Ja. Så är det. Sen kommer det ytterligare en Powerade. Jag har fått sådana tidigare i de tidigare boxarna. Jag har nog bara beställt 2 stycken oktoberboxar innan. Så det här är nummer 3. Jag har bara, det här är 3 flaskan jag har det. Och de här kan vara bra om man ska träna hårt och så. Ja. Borde jag haft med mig idag, för idag var jag tränare. Och så var det så himla törstig. Ja. Till slut liksom var jag tvungen att gå ner på Coopen och köpa mig en sodavatten. En stor sodavatten. Ja. Så var det. Ja. Här kommer det en ytterligare en Tabasco Sriracha. Tabasco Sriracha. Sån har vi redan, tror jag. Flera stycken, om jag ska riktigt säga det. Men det är så, köper man mycket får man ju mycket också. Ja. Ska vi se om vi hittar ytterligare någonting av den typen här. Ja, här har vi majonnäs. Majonnäs ifrån K-majonnäs, vet inte vad det är för det. Majonnäs god till burgare och såser. Ja, just det. Vi har räkor tror jag vi ska ha imorgon. Kan det vara gott att ha majonnäs? Fast vi har redan tidigare. Sen får vi en annan grej som har kommit till dem tidigare. Det var Leksands knäcke havre. Leksands knäcke havre. Ja, det är inget fel på det. Det är alltid gott. Här kommer det någonting jag inte riktigt känner igen. Ja, det är Marabou Choco Brownie. Marabou Choco Brownie. Det är någon slags chokladbrownie gjord med mjuk och delikat. Med Marabou mjölkchoklad. Ja, det har jag aldrig sett den här produkten förut. Choco Brownie, ja. Det blir säkert alldeles utmärkt. Alldeles utmärkt. Så det här gillar jag. Jag ska i huvud dock inte äta den. Här har vi ytterligare en förpackning kommit tidigare. Pulver bearnaisesås. Jag vet inte om pulver bearnaisesås är så himla kul, va? Men ja, jag fick en sån förpackning i alla fall. Sen kommer det ytterligare en förpackning med såna här spaghetti eller pasta. Casirecci tror jag det heter. Sånt där. Det ser ut som det är långa pinnar här då. Ja, sådana har kommit tidigare. Så har vi ytterligare en sån då. Vi måste äta mycket pasta här då. Och för att ytterligare förstärka detta så har det kommit ytterligare en förpackning med cannelloni. Cannelloni också. Ja, pasta. Det är mycket pasta i den här familjen så. Jag tror jag har säkert 10 paket pasta nu. Minst. Och så lasagne också. Ja. Det måste verkligen satsa på pasta. Och sen om en dryg månad så kommer det ytterligare 4 kartonger. Ja. Jag blir nervös. Här sitter bredvid. Vad sa du? Om 4 månader, om en månad kommer det 4 kartonger till. 4 månader? Om en månad kommer det 4 kartonger till. Då kommer julkartongerna. Har du bestämt det? Nej, men jag kommer att göra det. Här har vi äpple och grapefrukt från Kivik. Den har vi fått tidigare och den har jag druckit upp och den var god. Jag kan berätta förresten, jag vet inte om jag vågar berätta den historien. Jo, det kan vara jag. Det här är en speciell förpackning. Jag ska inte öppna den här förpackningen. Men det är en flika, man trycker upp den så här va. Och så öppnar den upp så blir det en öppning här då. Och det fungerar alldeles utmärkt. Och sen så var det en kväll då. Vi hade en halvfull sån här då va. Och så skulle jag då ta medicin. Så jag ville ha någonting att skölja ner med. Så jag tänkte, ja, jag tar den där som hade redan öppnat. Så jag öppnade upp den där. Jag ska inte visa jag gjorde exakt så. Jag öppnade upp den där så till höger då. Och sen satte jag munnen till, inte till hålet. Utan till korken. Jag satte munnen till hålet utan till korken. Och sen började jag dricka. Vilket innebär att den här tömde sig över hela mig. Va? Och på golvet. Jag blev blöt. Och golvet blev blöt. Det bara forsade ut den här söta juicen. I och för sig goda juicen då. Ner på golvet då. Därför jag satte munnen till locket och inte till hålet. Då. Jag var trött då. Va? Det ska gudarna veta. Jag var trött då. Ja. Man får inte svära, men jag svor, ska gudarna veta. Ja. Det ser lite konstigt ut på skärmen. Jag hoppas inte det blir något tokigt här nu. Nej. Ja, jag hoppas att det ser underligt ut. Ja, jag hoppas inte, för jag gör inte om det. Här har vi Sprout. Det är plantbaserad osockrad. Jag vet inte vad det här är för någonting. Det kan man säkert göra någonting kul av, vet jag. Vi har fått mycket sånt här plantbaserat. Jag är inte riktigt förtjust i det.
Slutligen, men inte minst, en Pepsi Maxi med lemon. Och en sån här Go Well. Jag tycker bägge de här, det här är ju min favorit va? Ja, lemon och så. Den här är också väldigt god. Den kommer i tidigare lådor också. De är väldigt goda då. Så där var det. Det var det som var i här då va? Det var ju en del kul grejer då va? Det här var ju min favorit. Det gäller att dricka rätt va? Det här var en nyhet. Brownies då va? Och sen så var det väldans massa pasta då va? Men det får det bli vad det blir va? Knäckebröd. Och sen var det tabasco, sriracha. Det går inte åt så mycket. Vi har ganska många sådana. En hel del godis, bearnaisesås och så var det väl en chips och sånt där. Lite, ja, det var färgen jag hittade. Chips var det, jag vet inte. Nej, alltså ostbågar var det. Det är skillnad på ostbågar och chips. Det är skillnad på ärtor och morötter också. Så här är det här värt vad jag betalar för att jag skriver ner den texten där. Jag vet, ja, det är det väl kanske. Men jag blev lite ledsen att jag inte fick mitt kalla till det. För det hade varit kul, det hade liksom varit något annorlunda då, det kalla till det. Det brukar vara en fryspåse och en kylpåse. Men man kan inte få allt här i världen, jag får vara nöjd med det som vi fick då. Och det här håller oss sysselsatta, det blir mycket pastaklipp att koka här nu då, Harriet. Mycket tomatsås kommer det gå åt då. Så är det, kan man skölja ner det med Pepsi Maxi. Så är det, pojkar, flickor, kärringar och gubbar. Det blir väl kanske räkmacka med majonnäs i morgon om vi har tur, morgon är det lördag. Ha det sändigt bra. Det handlar om det här vad som fanns i den här lådan. Vad den heter vet jag faktiskt inte. Och om jag hittar det så ska jag skriva ner det i filmen också då. Det kanske kommer någon mail ifrån dem om detta. Jo, det är pojkar, flickor, kärringar och gubbar. Jag fick se något annat som jag missade. Det var så. Det var kul att kunna hänga med på det här lilla paketet. Den här lilla unboxingen utav en smakbox. Det är ju så att man köper, nu har vi köpt tre då va, plus en extra boxa. Men köper man då tre eller fyra då så är mycket av det här gemensamt samma i många av boxarna. Det får man leva med. Det är liksom det som är upplevt. Man behöver inte köpa fyra eller tre eller så som jag har gjort. Man kan köpa bara en. Det räcker väl kanske väl det också. I med det pojkar, det går. Kärringar, har du sen bra, vi syns snart igen vid nästa unboxing av en smakbox. Och det måste bli julboxar. Ha det bra, hej då!